Stökiometri, hur man arbetar när man ska räkna med lösningar. Först och främst ska vi titta på vad är en lösning. Jo, en lösning är en blandning av ett ämne och ett lösningsmedel. Det här kan vara salt i vatten, alkohol i ett vin, och det är då i huvudsakligen vattenlösning. Mängden ättiksyra i vinäger eller ättiksprit. Natriumhydroxid löst i vatten i en natriumhydroxidlösning och så vidare. Alltså olika saker. Ofta arbetar vi med vattenlösningar, men det behöver inte vara vatten som är lösningsmedlet. Däremot så om man ska ha något annat än vatten, då bör man om inte annat för sin egen skull märka ut vad det är för lösningsmedel man har löst någonting i. Ett begrepp vi behöver titta på är masshalten. Och masshalten räknar man på i en kemisk förening och det är andelen av ett av de ingående grundämnena. Med andra ord, masshalten är grundämnets massa delat på föreningens massa. Och ett exempel nu skulle vara masshalten av väte i vatten. Och då tittar vi på en mol vatten, 18 gram är ju molmassan på vatten. Och då vet vi att massan av väte i den här mängden vatten, det är 2 gram. Så masshalten är massan av väte delat på massan av vatten, 2 gram delat på 18 gram. Med andra ord 0,11 eller 11%. Det är med andra ord 11% väte i vatten. Sen behöver vi ibland också hålla reda på skillnaden på en kemisk formel och en empirisk formel. Och en empirisk formel är helt enkelt formeln för en förening med den minsta möjliga heltalen. För H2, vanligt vatten, då är det ju faktiskt H2, för vi kan inte förkorta längre någonstans. Däremot för väteperoxid, H2O2, då kan vi förkorta det till HO. Eftersom de är proportionerna 1:1. Har vi metangas, C2H6, då blir det ju CH3 bara som den empiriska formen. Har vi butan, C4H10, då är istället den empiriska formen C2H5. Alltså, det här är med de minsta antalet heltal för de olika grundämnena som bevarar förhållandet mellan dem. När vi beräknar koncentrationer i lösningar, det som du säkert stött på förut, det är masshalt och volymhalt. Och det är ett mått på andelen av ett visst ämne i en lösning. Och masshalt som vi tittar på först, det är alltså en viss mängd, vilken massa som är löst i en viss volym. Och till exempel då, salthalten i världshaven, den beskrivs ofta som 3,5 massprocent. Och det här innebär att av 100 gram havsvatten så är 3,5 gram salt. Volymhalten, då har vi en viss volym som är löst i en givetvis större volym lösningsmedel. Och det är alltså så att om volymhalten av etanol i ett vin är 7,5%, ja, då finns det 7,5 kubikcentimeter etanol i 100 kubikcentimeter vin. Koncentration då, när vi tittar på det egentligen, då är det så att vi har lilla c som vår beteckning på en station. Och det är substansmängden delat på lösningens volym. Med andra ord, lilla n delat på stora v. Vi har alltså formen lilla c är lika med lilla n delat på stora v. Med hjälp av algebra kan vi ju istället lösa ut lilla n som är lilla c gånger stora v. Och det här är ju hemskt användbart till exempel om vi har en lösning med en känd koncentration och vill veta vilken om vi har en viss volym, ja, hur många mol får vi då av ämnet? Och på samma sätt kan vi få fram en volym om vi har en viss antal mol och delat på en viss känd koncentration. Det händer också att man behöver använda formen i den biten när man löser olika problem. Vi repeterar det här med storhet, beteckning och enhet. För det kan vara viktigt att hålla reda på det och lätt att tappa bort sig. Substansmängden.
beteckningen lilla n och enheten en mol. Volym, beteckningen stora V och enheten en kubikdecimeter. Koncentration då, lilla C som beteckning och enhet en mol per kubikdecimeter. Och om vi tar ett par räkneexempel på det här. Vi börjar med att vi har en halv kubikdecimeter av en kopparsulfatlösning där det finns 0,20 mol kopparsulfat. Vad är lösningens koncentration? Jo, vi använder C är lika med en delat på V. Och då stoppar vi in värdena. Koncentration av kopparsulfat, en delat på V, 0,20 mol delat på 0,50 kubikdecimeter. Med andra ord 0,40 mol per kubikdecimeter. Ta ett exempel till. Om du ska bereda en natriumhydroxidlösning med en koncentration av 1,5 mol per kubikcentimeter och volymen 1 kubikdecimeter. Hur mycket natriumhydroxid ska du då väga upp? Ja, då tittar vi. Vi tittar snabbt efter. Ofta står det på burken, annars räknar vi ut i mjölkperiodiska systemet att molmassan för natriumhydroxid är 40 gram per mol. Beroende på vilken precision vi kan vi behöva fler decimaler. Men just nu räcker 40 förstås. Och vi antecknar också att lilla n är 1,5 mol. Det är 1,5 mol vi ska ha. Eftersom vi löser det i en kubikdecimeter. Vi ska ha en kubikdecimeter färdig lösning. Ja, massan lilla n gånger stora n. Med andra ord 1,5 mol gånger 40 gram per mol. Med andra ord 60 gram. Så svaret är att du ska väga upp 60 gram natriumhydroxid för att bereda lösningen. Hade du haft en annan volym än en kubikdecimeter, ja, då hade du ju fått ta någon annan, räkna med den proportionen också. Att du har haft halv kubikcentimeter. Jag ser också att jag skrev fel upp i uppgiften. Det är ju 1,5 mol per kubikdecimeter, inte centimeter.